Yum, yum. Yum, yum. Nej. Ingen arm. Okay. Nej. No.
It's such the Indian arm. Hej! Såg nu så långt. Men jag som frågade om du kör fortfarande taxi, jag sa nej. Vad säger du? Jag frågade om du kör fortfarande taxi. Vill jag? Ja. Jag har det. Hej, hej, får du också. Här, öppna. Öppna. Nej. Anthony? Thank you.
Nej, inte armen. Sista igen. Bravo. Det är för jag har papper. Det är sån här papper, eller? Blått, ja. Sen jag tar bort den här till dig. Jag har jobbat till dig. Papa, you're not to me. Dada, I love you. I love you. Mamma, vad är det finaste? Mamma, du. Mamma, vad är det finaste? Nu ska ni trycka med alltså fötter. Bye bye daddy. Bye bye.